Jag har nog då en björnskit som jag får be Ragnar kanske examinera den här. Björnskiten. Lingon, blåbär där va? Ja, lite blåbär. Björn! Den är lite frusen till den. Det är lingon, det är blåbär och den gick den vägen eller? Blåbär. Den satt så här och sket. Ja. Björn. Thank you.